Ja, vi står här med Peter, riksläget dag 3 och kollar vidare på spelare som ja, kan vara i landslaget som ska tas ut i S. Första landslaget, 15 års ålder. Kan man anse sent? Selektering överlag i Sverige är ju en rätt debatterad fråga och många klubbar väljer att göra det lite senare. Vad ska man säga om det? Det är ju den hetaste potatisen. Ingen vågar ju prata om det heller. Och jag tror så här, selektering är ett infekterat ord. Jag tror att man ska säga så här, de som vill spela fotboll väldigt mycket ska få göra det så mycket man vill, så tidigt som möjligt och träna så mycket man vill. Vill man spela en gång i veckan ska man få göra det. Vill man spela 4-5 dagar i veckan ska man få göra det. Det här med selektering handlar ju då att selektera ut, ta ut de bästa spelarna i ett lag. Det tror inte jag är det viktigaste. Det viktigaste är att man har riktigt bra träning från tidig ålder. Det tror jag är riktigt viktigt. Så att man inte missar. Vissa plockar ut spelare då, selekterar men plockar ut till ett akademilag i 13 års ålder. Har man haft väldigt bra träning till 13 års ålder, då kan det vara okej. Okay. Jag tror att annars tappar man väldigt mycket i utbildning. Det är som att du hoppar in i årskurs 3 i skolan när de andra kan läsa. Men jag kan inte läsa för att jag har inte gått 1 och 2. Och det handlar lite om samma sak här. Gyllene åldern för teknikinlärning är ju mellan 8-12, 8-13 år. För att vid 12-13 års ålder börjar komma in i förpubertet, du börjar få muskler på kroppen. Du blir också stel i kroppen, då blir också inlärningsfasen mycket, mycket längre och segare. Det du jobbar med 8-12, 8-13 år i teknikinlärning, det har du med dig hela din fotbollskarriär. I muskelminne och allting och det här. Och det drillet, det saknar jag i svensk ungdomsfotboll. Det tror jag att vi behöver mer av. Om vi kollar ur ett landslagsperspektiv, är det en bra ålder att ha första landslaget när man är 15 eller borde det vara tidigare eller senare? Det tror jag inte är så farligt. 15 år är okej för att det är ju också en väldigt känslig ålder där. När man tittar på de här bitarna med vissa ligger ju, en 15-åring kan se ut som en 17-18-åring, en 15-åring kan se ut som en 12-13-åring. Så det är precis ett jättespann där, så att det tror jag inte är så problem med om man plockar ut vid 14 eller 15 eller... Så att det tror inte jag. Jag tror mer att det är viktigt att vi ger spelarna rätt utbildning för att vi kommer få bättre förberedda spelare. Och vi kommer ha bättre spelare när de blir äldre dessutom. Flera av våra spelare, hade de varit i en akademi från de var mindre och skolats mer tekniskt, då hade de varit ännu bättre och kunnat spela fotboll i en ännu större klubb än vad de gör. Sen har de gjort det jättebra, absolut. Men det är vad jag tror. Det är min personliga åsikt.